Igen i Umeå. Ja, har han att passa? Ja, det har han. Det är trepoängsförsök som kommer och det sitter minsann ifrån igen mot Rosell. Lätt över till Williams, lämnar till Milligan. Lätt har ett öppet skott. Snyggt, kommer in där. Nära att lyckas med det där försöket. Vinner de med någonting i slutsekunderna? Kommer ändå hela vägen här och så sätter han upp Sabin så får chansen från halvdistans. Engström kan inte ta returen. Han är lite för passiv där Engström. Nu då Lätt. Den gången funkade. Ändå för vi så. Frumio Anton Let in idag nummer 11. Oj. Då kommer istället Upshur, men Luleå som inte har gjort någon poäng sen senaste timeouten i matchen. Nordström kommer trepoängsförsöket, sitter inte. Inne på sin fjärde säsong nu med Umeå, 21-åringen, startade i Lidingö basket. Och här har vi... Ja, det är fint för Djurgården. Anton Lätt. Ja, han får chansen igen Lätt och då går den bollen i. Lätt som provar igen. Där kommer en tredje. Och då är det bara att gå in och lägga in tvåan. Ja. Valdas Abbas. Presutti. Samtidigt som Kearney kom kul. Här är vi Williams. Lämnar över. Tre poängsförsök. Anton Lätt då med en trepoängare. Poäng upp för Vätterbygden. Boll i sidan nu för Umeå. Och Lätt igen från den där samma position. Han skickar i den trean också.